Hej och varmt välkommen ska du känna dig till webbseminariet Barnkonventionen i stadsutvecklingen. Hur flyttar vi fram positionerna? Jag heter Per Ankersjö och det här är ett seminarium som äger rum inom digitala stadsutvecklingsdagarna. Det innebär att du som inte ser det här live kan titta på det här efteråt. Du som ser det här live kan titta igen efteråt förstås också på stadsutvecklingsdagarna.se. Den här filmen kommer att finnas även i andra kanaler, så håll utkik i sociala medier om var du kan sprida den efter det här seminariet har ägt rum. Ja, jag ska berätta att du som tittar förmodligen på YouTube just nu. Det här seminariet sänds också live på Facebook. Är det så att du upplever någon upplevelse på YouTube som gör att du vill byta och titta på något annat, så kan du titta på Stadsutvecklingsdagarnas Facebook-sida. Så har vi samma feed som går där också. Däremot så kommer vi att ha en frågestund i slutet, och frågorna som ställs i YouTube-chatten är de frågorna som vi kommer att ha möjlighet att ta upp och diskutera här. Varmt välkommen! Ja, från och med i år så är barnkonventionen svensk lag. Och regeringen har bett Boverket att kartlägga och analysera den praktiska tillämpningen av barnkonventionen. Och när detta arbete nu går in i slutfasen så ville Boverket och vi andra också bjuda in till en plattform för samtal om hur barnkonventionen kan tillämpas och bli en möjlighet att skapa jämlika och goda livsmiljöer i samhällsplaneringen och förstås även i stadsutvecklingen. Och det här seminariet är ett samarrangemang mellan Boverket, White Arkitekter och A Beautiful Soups digitala stadsutvecklingsdagarna. Varmt välkommen återigen. Vi ska börja programmet med att Boverket ska berätta om det här regeringsuppdraget som jag nämnde. Och med myndigheten har tagit sig an uppdraget och dessutom presentera lärdomar ifrån studier där man har tittat bland annat på hur kommuner tillämpar och jobbar med den här frågan idag. Så att med det ska jag lämna över till Emelie Ahlstrand som är projektledare och utredare på Boverket som ska berätta lite mer om regeringsuppdraget. Ja, hallå! Och här står jag i Karlskrona. Jag ska börja med att få till min... Eller jag kan börja med att presentera mig själv. Jag heter som Emelie Ahlstrand. Jag arbetar här på Boverket som utredare inom framförallt miljö- och riskfrågor i fysisk planering. Jag är tillsammans med min kollega Ulrika Lidfors projektledare för det här uppdraget som jag ska prata om idag, som handlar om barnkonventionen. Så, nu hoppas jag att ni ser min presentation. Jag hoppas ju nu när vi har det här seminariet att vi ska få många bra inspel och bidrag till rapporten som fortfarande skriver på. Och jag tror att det kommer komma in mycket. Jag ska berätta lite om uppdraget och hur vi har tagit oss an, och så ska ni få en sneak peek på vad vi ser i kartläggningen. Men först tänkte jag prata lite om Boverket. Vi är då myndigheten för samhällsplanering, byggande och boende. Och vi arbetar bland annat med föreskrifter, vägledningar, att administrera statliga stöd och bidrag. Vi utreder och analyserar olika frågor inom vårt verksamhetsområde. Och vi rör oss där i frågor kring byggmiljö, hushållning av mark- och vattenområden, fysisk planering, byggande, förvaltning och så vidare. Vi har en vision som heter ett hållbart samhälle med bra boende i livskraftiga miljöer. Och jag vill också passa på att lyfta att vi har andra pågående och tidigare insatser och uppdrag som vi genomför som berör barn och unga. Till exempel så arbetar vi inom uppdraget arkitektur och gestalta livsmiljö med en vägledning om skolor och förskolors fysiska miljöer. Och vi har ju tidigare arbetat mycket med barn och ungas utemiljöer, till exempel genom vägledningen Gör plats för barn och unga. Men idag ska jag som sagt prata om vårt kartläggningsuppdrag, och det är ett uppdrag som är indelat i två delar. Vi har en intern del som handlar om Boverkets verksamhet, och sen har vi en extern som handlar om kommunernas och länsstyrelsernas praktiska arbete med planering och stadsutveckling. Och där ska vi både kartlägga och analysera detta och redovisa eventuella behov av att utveckla stöd till kommunerna och länsstyrelsen. Och uppdraget ska genomföras i samråd med ett antal andra myndigheter, varav några är med oss här idag. Och det ska redovisas den 2 november i år.
Vi fick uppdraget i slutet av förra året och metoden som vi valt och använt oss av är att vi innefattar att vi har ställt frågor till kommunerna genom Boverkets årliga plan- och byggenkät. Och med länsstyrelserna så har vi valt att genomföra intervjuer. Vi har även låtit göra en konsultutredning med fokus på barnkonsekvensanalyser. Och sen har vi såklart arbetat med andra former av kunskapsinsamling, intervjuer från annat håll och så. Och det är mycket information som vi har fått in och vi arbetar fortfarande med att bearbeta det här och få ihop den här rapporten till regeringen. Men jag tänkte börja lite där med vad säger kommunerna i enkäten. Plan- och byggenkäten är frivillig men den har väldigt hög svarfrekvens. 280 av 290 kommuner svarade på enkäten. Och man ska ju vara medveten om att enkäten är en självskattning och det finns ett tolkningsutrymme för frågorna. Men vi hade då två huvudfrågor och detta är den första. Om kommunen arbetar med att ta hänsyn till barns rättigheter utifrån barnkonventionens artiklar. Och till de här frågorna så finns det också olika svarsalternativ till hur man kan arbeta med detta och möjlighet att lämna fritextsvar. Och det vi fick in var ju då att 59% svarade ja på att de arbetar med att ta hänsyn till barns rättighet utifrån barnkonventionens artiklar. Och det blir ju någon form av nulägessiffra då eftersom vi inte har någon tidigare data att jämföra det här mot. Den andra huvudfrågan, samma sak där, den fokuserar på om barn har deltagit i kommunernas arbete med fysisk planering. Och då svarade 58% av Sveriges kommuner ja. Sen fanns det också en bonusfråga där kommunerna kunde ge exempel på olika projekt och planeringssituationer där barnets bästa har tagits tillvara eller där barn har kommit till tals. Och då fick vi in 106 kommuner svarade på den frågan och lämnade sådana exempel. Och många lyfte där olika sätt som man har arbetat med dialoger och de verktyg som används med inlyssningsrundor och det kan vara checklistor, medborgardialoger där man riktar sig till barn. Remisser till ungdomsfullmäktige, alla möjliga varianter. Barnkonsekvensanalyser nämns såklart. Men sen har vi också fått in massa olika förslag på planer och program där kommunerna anger, som de anger som exempel på hur man har tagit tillvara på detta. En del nämner också att de följer Boverkets riktlinjer eller överlag säkrandet av tillräckliga friytor som exempel på sådana projekt. Och sen, ja, man tar upp olika stadsutvecklingsprojekt också. Men i den här datan så ser vi ju då lite regionala variationer. På kartan ser ni till exempel svar på den första frågan om barn, om kommunerna arbetar med att ta hänsyn till barns bästa utifrån artiklarna. Och det kan nog anas i kartan att det är mycket runt Storgöteborg, där 92% svarade ja på den frågan. Medan det är mindre vanligt i de minsta kommunerna. Och det tycks generellt vara vanligare i Storstockholm och Storgöteborg. De här definitionerna är SCBs definition. Storstockholm, Storgöteborg och större och mellanstora kommuner verkar det som att barn deltar mer i kommunernas arbete. Och enligt enkäten så är det 64 kommuner som inte alls arbetar med barn i den fysiska planeringen. Och det här handlar främst om mindre kommuner, men inte bara. Det handlar totalt om cirka 250 000 barn som bor i de här kommunerna som då svarar nej på de båda huvudfrågorna. Men vi har också tittat vidare på detta och vi ser att hur man svarar beror just dels på hur man har tolkat frågorna. Så en kommun som svarar nej kanske i en annan kommuns ögon skulle ha svarat ja. Dessutom så är det inte alltid så många detaljplaner som antas främst i de här mindre kommunerna. Sen har vi gjort jämförelser med en del annan data. Och då ser vi att det finns statistiska samband med befolkningstillväxt, med antal och andel barn i kommunen och med nyproduktion. Det vill säga, är det högre befolkningstillväxt eller hög bostadsproduktion eller om man har en hög andel barn i kommunen så tycks kommunen arbeta mer med att ta hänsyn till barns bästa utifrån artiklarna eller då att barn deltar. Sen ser vi också samband med andra typer av frågor som finns i den här enkäten.
som tillgänglighetsfrågor kopplat till fysisk planering, om man har någon funktion eller person som arbetar med sådana frågor, så svarar man med högre andel ja på att man även jobbar med barnkonventionen. Samma om kommunen använder sig av markanvisning, så ser vi också att det finns ett samband. Sen tänkte jag gå in lite på vad länsstyrelserna säger i de intervjuerna som vi har genomfört. Vi har pratat med 18 av dem, och flera av länsstyrelserna lyfter att barnrättsperspektivet är inskrivet i deras instruktion och man arbetar länge med detta. Och däremot så ser de att frågan uppmärksammas mer nu för att konventionen har blivit lag. Många berättar att kompetensutveckling har genomförts internt nu nyligen, men att det inte har funnits förutsättningar för att genomföra detta externt i samma utsträckning. I sammanhanget så nämner man också att utbildning av i barnkonventionen behövs även för politiker och inte bara tjänstepersoner. Några länsstyrelser tar upp det här med att kommuner i många fall, många länsstyrelser tar upp att kommunerna i många fall skriver övergripande texter i sina planer om hur de ska arbeta med barnperspektivet och att detta är bra. Och att det finns ett engagemang och väldigt höga ambitioner runt om i frågan, men att det kan vara lite oklart för hur man det omhändertas i den vidare processen. Några länsstyrelser tycker att det är ett problem att det är svårt att få en tydlig bild av hur kommunen, av hela processen, till exempel där hur kommunen hanterar samrådet, vilka som har varit med. De har inte full insyn i alla delar av processen, menar man. En majoritet menar att den nuvarande lagstiftningen inte utgör något hinder, men den är inte heller alltid något stöd. Några länsstyrelser menar att grunden för att ta in barnkonventionen finns i PBL för att hantera detta. Men till exempel när det gäller hur allmänna intressen beaktas. Men däremot vilken tyngd de här frågorna får i realiteten, menar man, kan diskuteras. De menar att de kan ha stöd i att en plan ger negativa konsekvenser på hälsa och säkerhet för barn, men att det är begränsat hur långt man kan gå. Några av länsstyrelserna vill se lagändringar, men de flesta verkar inte tycka att det behövs. Det är som sagt en pågående rapport, men några av de slutsatser som vi har hittills, det är utifrån de här länsstyrelserna som intervjuas innan uppdraget, så det är ju, de önskar ju mer stöd från kanske framförallt Boverket, just hur barnkonventionen kan brytas ner till fysisk planering och bli mer konkret. Och sen samtidigt också det här hur barnperspektivet kan följa med genom hela planeringskedjan och få, att man ska få det till en helhet. Länsstyrelserna anser att det är värdefullt med goda exempel på hur kommuner och regioner och länsstyrelser har arbetat framgångsrikt med frågan, och att sprida det skulle vara en bra idé. Och det här med goda exempel, det märker vi har fått in jättemycket goda exempel. Och det är någonting som vi gärna jobbar vidare med. Vi ser också att det finns en del önskemål kring ett mer samordnat stöd, till exempel kring barnkonsekvensanalyser och prövningen av barns bästa. Men det finns många olika metoder hos myndigheterna, och då önskar man att de här samordnas och att man gärna lyfter fram de metoder som förordas. Och sen som sagt, pågående rapport, vi analyserar detta fortfarande. Men där tänkte jag stanna just nu. Så om ni har några frågor, inspel eller kommentarer som kommer upp senare efter det här seminariet, så får ni jättegärna höra av er till mig. I annat fall så tänker jag att jag är klar här. Tack så mycket, Emily, för den dragningen. Då tänkte jag att vi ska ha ett antal
paneldiskussioner här och någon presentation till också. Glömde säga det inledningsvis, men några av dem ni kommer träffa här, förutom de som jag strax ska presentera närmare inför nästa paneldiskussion, det är bland annat White Arkitekter. Vi kommer också att få höra ifrån Uppsala kommun, vi kommer att höra från NCC och vi kommer att höra från Byggvästa. Lite olika röster om hur man jobbar och vad man vill se i den här frågan i framtiden. Ja, det var ju efterfrågades ju mer samordning från myndigheter, och vad passar då bättre än att vi faktiskt tar upp några myndigheter som redan nu pratar med varandra om den här frågan. Under punkten samtal med samverkande myndigheter så ska jag då be Emma Fransén, utredare från Folkhälsomyndigheten, ta plats här framme. Och vi har också Kenneth Ljung, utredare på Barnombudsmannen, som också tar plats här framme. Emma, är distanseringen bra här? Det ser fint ut, tycker jag. Jättebra. Ja. Vi försöker tänka på det extra mycket idag av någon anledning. Mm. Jag vet inte varför. Det kanske inte är just det du jobbar med. Nej. Men jag tänkte fråga er, vi ska få samma fråga i början här. Mm. Varför skulle ni säga att det är viktigt att lyfta frågan om barnperspektivet och barns delaktighet i samhällsplaneringen eller stadsutvecklingen? Ska du börja, Emma? Ska jag börja? Ja. Insatser för att främja hälsa och förebygga ohälsa bland barn och unga är en god investering, helt enkelt. Och detta eftersom att förhållanden under barn- och ungdomsåren påverkar vår hälsa både psykiskt och fysiskt under hela livet. Och tidig exponering för miljöfaktorer som till exempel miljöföroreningar och buller kan öka risken för att drabbas av vanliga folksjukdomar som fetma, hjärt- och kärlsjukdomar och benskörhet. Kostsamt. Låter som goda skäl. Mm. Kenneth, vad säger du? Varför är det viktigt att jobba med frågan om barnperspektivet och barns delaktighet? Jag tänkte börja och säga i den formella dimensionen då, att Sverige har ju förbundet att följa barnkonventionen sedan många år tillbaka. Så det är ett folkrättsligt åtagande vi har tagit. Så vi är helt enkelt, staten är helt enkelt skyldig att följa den här konventionen. Det är den ena delen. Sen är också barnkonventionen, som du nämnde i början, också svensk lag numera. Vilket gör att man inte bara kan säga att ett perspektiv bland annat perspektiv, utan det är också svensk lag. Vilket innebär att den har fått en starkare juridisk ställning då. Sen ska vi också säga en annan dimension lite grann, det här med rent ur någon slags praktisk synvinkel, att jobbar man barnrättsligt så kan man också få bättre beslut, även inom fysisk planering. Och jag tänkte framförallt på ett konkret fall som jag stötte på för några år sedan. Det var en kommun som skulle göra en sån här, jag tror det heter fyrverkskorsning på fackspråk. Jag kallar det för det i alla fall. Man skulle alltså göra en sån här lysen när man skulle över gatan till en skola. Och den här kommunen var klok. Man ville skydda barn, så att säga. Det var därför man gjorde det här. Alltså man gjorde den här fyrverkskorsningen. Sen tog det ett tag. Och så visade det sig att barnen här, de gick på ett annat ställe. De använde inte den här fyrverkskorsningen. Och det här var en klok kommun då. Så de flyttade den här fyrverkskorsningen dit barnen gick över. Och då tänker man så här, att om man hade jobbat lite, haft ett barnrättsligt tänk redan från början där då, så hade man kanske dels sparat massa pengar, för det kostar ju pengar att flytta den här fyrverkskorsningen. Och dels kanske man också hade liksom, genom att involvera barn, tagit reda på hur barn rör sig, kanske prata med skolans personal och så, gjort ett bättre beslut från början. Så att vi tror också att det blir bättre beslut när man jobbar med ett barnrättsligt perspektiv. Jättebra exempel. Jag tror att Folkhälsomyndigheten har många koll på vad ni gör ungefär. Men du kan få berätta vad du gör specifikt, Emma, också. På Folkhälsomyndigheten? Ja, jag jobbar som utredare inom hälsofrämjande samhällsplanering. Alltså att skapa goda miljöer för att vi ska undvika att hamna med stora ohälsotal och så vidare. Och det är ju både mobilitetsfrågor, miljöfaktorer som buller, luftföroreningar, grönska, närhet till natur och så vidare, dagsljus, sådana olika miljöfaktorer som påverkar vår hälsa utifrån den miljö vi lever och vistas i. Så du är precis i gränssnittet mellan folkhälsa och samhällsplanering egentligen då? Ja, precis, det kan man säga. Ja, jättebra. Mm. Passar utmärkt på det seminariet då. Och Kenneth, vi har berättat lite grann om vad barnombudsmannen gör också. Mm. Det är kanske inte alla tittare som har koll på det. Ja, nej, men vi är ju både en myndighet och en ombudsmannafunktion. Och vi har ju en lagstiftning som styr vår verksamhet, och där står det att vi ska företräda barns och ungas rättigheter och vi ska driva på och bevaka efterlevnaden av barnkonventionen med mera. Och just nu har vi som
Emelie nämnde också ett särskilt uppdrag att stödja ett antal myndigheter som i sin tur har fått i sina regeringsbrev att de ska jobba med barnkonventionen. Och Boverket är en av de myndigheterna och där är jag lite involverad i det arbetet också. Då. Jag vill passa på att ge en liten eloge till Boverket. Jag tycker de har tagit till sig det här uppdraget på ett väldigt, väldigt bra sätt och det är väldigt spännande att jobba med dem tycker jag också. För det kan jag ju säga att barnombudsmannen, vi är ju inte experter på att vara inom alla olika samhällsområden utan vi är experter på barnkonventionen och försöker föra in barnrättsperspektivet i olika aktörers verksamhet och så. Och vi brukar ju säga det också att det är, många frågar oss, kan inte ge oss svaret hur man gör saker och ting, till exempel det här av prövningar av barnets bästa eller barnkonsekvensanalyser. Ge oss svaret exakt vad man ska göra inom alla samhällsfunktioner. Och det är lite knepigt utan vi kan ju ge kunskap om vad barnrätten säger, sen måste man ju omsätta det utifrån sin egen verksamhet. Och därför tycker jag det är extra spännande idag när vi kommer att få höra på ett antal konkreta exempel på hur olika aktörer har tagit till sig det här just utifrån fysisk samhällsplanering. För det är en väldigt viktig del i det här arbetet att olika aktörer gör saker utifrån sin egen profession. Då. Vi kan bidra med kunskap om vad barnkonventionen säger och så. Men vi kan liksom inte vara experter på varenda samhällsområde. Och Emelie Ahlstrand, utredare på Boverket, är också fortfarande med och med i det här samtalet också. Jag tänkte fråga dig också varför du tycker, eller ni tycker det är viktigt att lyfta den här frågan. Förutom att ni har fått regeringsuppdrag förstås som ni bara måste utföra förstås. Men du ska säga något mer kring den frågan som de andra fick här också. Ja, jag tycker att Kenneth är inne på det jättebra det här att barn har inte alltid möjlighet att göra sin röst hörda men de är samtidigt experterna på sin närmiljö och de som mest vistas i sitt närområde. Och jag tänker att det är viktigt att vi skapar förutsättningar för att de ska få göra sin röst hörda och att vi får in det här perspektivet i stadsutvecklingen. Förlåt, jag hackade lite grann där. Ni har ju tittat, på Boverket har ju tittat nu på hur kommunerna jobbar med enkätfrågorna här med frågan. Och jag vet att barnombudsmannen, ni har mycket kontakt med kommuner och regioner i de här frågorna. Kenneth, vad skulle du säga är en bra framgångsfaktor för att jobba bra med den här frågan? Ja, det finns flera så att säga. Det är om man pratar lite mer generellt och man pratar om att man ska inlämna ett barnrättsperspektiv i en organisation eller en verksamhet. Så är det inte man behöver inte, det är liksom lika så mycket andra saker. Att det finns ett bra stöd från ledningen, att man synliggör, man sätter in, man använder sina styrdokument och tydliggör vikten av det här. Att man har kunskap om vad barnrätt är för någonting och också om barn. Det räcker, man måste ju både ha kunskap om vad barnrätten säger och vad barnkonventionen säger. Men ska man kunna liksom praktisera det här så måste du veta någonting om barn. Och jag vet att inom fysisk planering finns det idag, det finns något som heter GIS har fått lära mig, sociotopskartor. Så det finns ju liksom olika metoder man kan använda sig av för framförallt få in barns röster då. Och jag tycker nog att, jag har varit med ett tag så att säga, och jag tycker det finns ändå det händer mycket positivt. Sen finns det mycket utmaningar också. I storstadsregionerna till exempel har jag fått höra kring, man pratar om förtätning. Kopplar man då till barnets perspektiv så kan man prata om barnets rätt till lek till exempel. Hur ser det ut då? Tittar man med lite mindre kommuner, glesbygdskommuner, så kan det handla om man kopplar till rätten till lekkultur, vila och fritid och barnets bästa med mera. Möjligheten att ta sig till och från olika fritidsaktiviteter, kollektivtrafik och sådana saker. Så det finns ju en del barnrättsliga utmaningar kvar också. Mm. Men jag tycker man ska vara positiv. Det händer mycket bra saker. Så kör på, fortsätt med det. Vi ska återkomma till frågan om förtätning. För den tror jag är många som tittar som också engagerade i. Där man försöker väga ihop saker på olika sätt och få till det. Men jag tänkte vända mig till Emma också. Om vi ska gå in och djupa lite mer på problemen som vi vill lösa genom det här seminariet och genom att arbeta mer med frågan. Hur ser det egentligen ut med barns hälsa, jämlikhet och delaktighet idag? Ja, på Folkhälsomyndigheten så jobbar vi ju mot det nationella folkhälsopolitiska målet som syftar till att skapa god och jämlik hälsa och sluta de hälsoklyftor som finns inom en generation. Och hälsan är ju generellt god i Sverige, men det finns ju stor skillnad där om man kollar på socioekonomi, oftast utbildningsnivå och så vidare, som ökar också. Och barn har ju ofta liten påverkan att bestämma vart de bor och vistas, i vilka miljöer, utan de är ju beroende av sin familjs levnadsvanor och livsvillkor. Och där är att om man har låg socioekonomisk position, alltså låg inkomst, låg utbildning,
så samvarierar det ofta med högre risk för högre exponering i, av olika miljöfaktorer i boende och närmiljö. Och det gäller också om man kopplar till delaktighet, att personer med låg socioekonomisk position i samhället upplever då att man har lägre kontroll över sina livsvillkor såklart. Men också att de har lägre kontroll och inflytande i samhällsutvecklingen i stort. Och det är viktigt att beakta när man utformar dialogprocesser och så vidare, att man har den kännedomen så att alla får möjlighet att delta. För det är väldigt viktigt för att uppnå en jämlik hälsa att alla har känner delaktighet och inflytande och kontroll över sina livsvillkor. Det är viktigt för tilliten i samhället så. Och bra för alla. Du sa någonting när vi pratade inför det här seminariet att barn kan inte välja var de ska bo på samma sätt som vuxna gör. Nej. Hur kan man liksom hantera det? Hur kan man kompensera för det? Nej, men det är ju, alltså, man ska ju självklart satsa på insatser som är bra för alla, hälsofrämjande för alla. Men man kanske behöver lägga extra krut på de som inte har samma förutsättningar att välja var de ska bo. Kanske har möjlighet att byta miljö i sommarhus och så vidare. Utan man liksom har, kanske bor trångt och är hänvisad dit till större liksom, del av året än ett barn med högre socioekonomisk position. Om man bor trångt så blir det ofta andra mycket miljöfaktorer man är utsatt för inomhus med ventilation, fukt och så vidare. Det blir, och sen också att man kanske inte har möjlighet att välja vart man, i vilket område man bor, hur man vistas, hur trygg man känner sig på plats och så vidare. Mm. Och det kan ju behövas lite extra insatser för att alla ska få samma möjligheter och inte ha större exponering för olika miljöfaktorer som påverkar hälsan och driver på de liksom, ökande hälsoklyftorna. Är någon av andra som vill lägga till någonting i den frågan? Jag tänkte bara hålla med. Mm. Och lägga till också ur ett barnrättsperspektiv finns det en av grundprinciperna i barnkonventionen. Artikel 2 säger att alla barn, inget barn ska diskrimineras och alla barn har rätt till likvärdiga villkor. Och det betyder lite grann, som du antydde också, att likvärdighet är inte samma som lika. Ibland måste man kanske göra lite mer saker för att en grupp barn eller ett enskilt barn får likvärdiga villkor eller man får samma rättigheter som alla andra barn har. Mm. Och man nämner ju i artikel 2 också att till exempel barn med funktionsnedsättningar kopplat till fysisk planering, där vet vi att det finns en del utmaningar kvar att göra så att de får samma möjligheter utifrån den fysiska planeringen att tillgodogöra sig samhället. Så. Om vi ska ställa frågan, vi kommer börja ringa in lite konkreta saker då med hur man kan jobba med frågan, och den frågan kommer ju återkomma till andra paneler här också under seminariet. Men vad kan barnkonventionen betyda och innebära i stadsutvecklingen? Vill Emily säga någonting med det? Alltså, hur kan det se ut? Ja, det jag tänker är att det lyfter vikten av att vi på allvar måste jobba med detta även i stadsutvecklingen. Det är nog så jag skulle sammanfatta det. Ja. Och Kenneth, hur kan det se ut när, och betyda för när barnkonventionen tillämpas i stadsutvecklingen? Det finns väldigt mycket. Så. Det görs ju mycket bra saker idag, men man kan säkert utveckla ännu mer. Och framförallt tror jag att det där vi pratade om artikel 12, just där barns rätt att komma till tals och få sina åsikter beaktade utifrån ålder och mognad. Det är en lång mening, men jag tycker den är viktig. För ibland pratar man om att barn ska få komma till tals, men det handlar ju också om hur man tar hand om det barnen säger. Hur mycket det påverkar, hur mycket det kan påverka, vilken återkoppling man ger tillbaka till barnen när man involverar barn. Så det finns många aspekter i just artikel 12 som jag tror är viktiga att koppla till fysisk planering. Jag tänkte konkret på två saker. Det ena är att jag besökte en norsk kommun. Jag tror att man måste åka till Norge ibland och få inspiration, men de var väldigt duktiga, i alla fall då. De hade till exempel ett väldigt bra demokratiarbete även kopplat till fysisk planering då. Och då vet jag att de hade, när barnen sa någonting, att de ville ha saker och ting, om man uttrycker det så. Så hade de också förberett att de hade något som hette strax tilltak, det var dålig norska kanske, men saker som gick fort att göra. Och då avsatte de också resurser för det. Till exempel om man önskar sig en basketkorg på en skolgård så skulle det ta max en vecka så man hade man synligt kunde se att den här basketkorgen kom på plats. Medan andra då, saker som tog lite längre tid var man tvungen att kanske vänta lite med. För fysisk planering kan inte ta tid ibland att bygga saker, stora infrastrukturella projekt och så. Men då hade man också barnen med redan från början i planeringen även när det gäller de sakerna. Så man avsatte alltså resurser för de här kortare insatserna. Det tycker jag var bra. Ett annat konkret exempel var för länge sedan.
eller länge sedan, men i början av min karriär på Barnombudsmannen så var det en person som ringde till mig som jobbade med Hammarby Sjöstad. Och frågade om jag kunde prata lite grann om det här med barnkonsekvensanalyser. Ja, jättegärna, sa jag. Det här det var när Hammarby Sjöstad var klart. Och han funderade och sa, ja, så vi kanske inte gjorde såna där konsekvensanalyser, men kan man göra det i efterhand? Ja, jättebra att man kan göra det i efterhand. Vi tycker nog kanske att det hade varit lite bättre om man hade gjort det innan man byggde Hammarby Sjöstad. För att det kanske inte var den optimala barnkonsekvensanalysen man gjorde när man byggde det området, som jag förstått efteråt i alla fall. Så det är bra att man följer upp saker och ting, men det är också bra att man tänker efter före. Jag som är gammal politiker i Stockholms stad måste ju invända att man trodde inte att det skulle bo barnfamiljer där. Så att bättre sent än aldrig, får man säga. Inte ens fysiska planerare har ju kristallkulor, men man kanske kan göra bra barnkonsekvensanalyser. Mm. Så kanske man kan underlätta den här typen av scenarier. Ja, men det markerar vikten att liksom göra det i alla sammanhang. Inte bara där man tror att det ska bo extra mycket barn, kanske. Om vi ska ta frågan, vilka är de viktigaste redskapen för att få in barnperspektivet mer? Bara för, det kanske finns väldigt olika kunskapsnivå hos de som tittar. Vissa är kanske vana vid frågan och vissa är kanske nybörjare så vill veta mer. Hur kan man jobba för att få in barnperspektivet? Emelie, har du Boverket någon ingång till det? Även om det här är ju nytt område för alla, liksom, men har ni sett någonting i era enkäter och i andra sammanhang? Ja, men det är väl det tråkiga, det här med huvudet får vi nog ta lite i nästa steg kanske, men att man kan ju verkligen se att kunskap och att tänka långsiktigt är framgångsfaktorer, att se till att barnperspektivet inte försvinner i processen, men mer vägledning om hur barnkonventionen ska tolkas i förhållande till plan- och bygglagen. Vad säger Emma? Hur skulle man, vi pratade lite om skolor när vi försnackade, du och jag. Mm. Vad ska man tänka på där? Hur kan man jobba där? Nej, men skolor är ju en viktig resurs i de här sammanhangen med dialog, såklart, eftersom alla barn går i skola oavsett bakgrund. Så det är klart en viktig liksom, källa till kunskap för de som jobbar med stadsplanering och tar del av skolbarns erfarenheter och kunskap om sitt närområde och vad de tycker och tänker om utvecklingen framöver och så vidare. Sen konkreta exempel kanske jag har svårt att tipsa om. Däremot så finns det ju ett WHO-nätverk, Healthy Cities, som finns en svensk motsvarighet i Sverige, som jobbar med hälsofrämjande samhällsplanering. Har gjort i många år, några kommuner som är med och några regioner i Sverige, bland annat Uppsala kommun är med. Som också senast har tagit fram en skrift om tillitsfrämjande samhällsplanering som är väldigt intressant att ta del av om man tänker att tänka på i de här sammanhangen. Mm. Alltså det är inte bara för barn, men det kan ju appliceras på det som helhet. Bra tips. Finns det några goda exempel man skulle kunna prata om i de här sammanhangen? Kan du ta ju mycket kontakter med kommuner och regioner också. Har du hört något väldigt bra? Ja, mycket bra. Vi kommer få höra mer sen, tror jag också. Men jag tänkte spontant på det här också. Om man berättar det här med fysisk planering och så. Ni som jobbar med det, ni är ju liksom experter på fysisk planering. Men nu får ni uppfatta mig rätt. Jag vill inte vara elak, men ni kanske inte är världsmästare på att prata med barn. Och då kan man se vikten av samverkan också. Att man liksom använder sig av aktörer som är duktiga på att prata med barn. Förskollärare eller lärare i skolan, vad kan vara för någonting. Och för ett antal år sedan gjorde vi ett pilotprojekt i Sigtuna kommun. Det var några fysiska planerare som tittade på just det här begreppet barnkonsekvensanalyser och gjorde det utifrån en detaljplan. Och de samverkade just framförallt på förskolan, men även med skolan. Men framförallt med förskolan minns jag att de använde sig av förskollärarna som tolkar inom citationstecken utifrån det barn säger. Och på så sätt fick man in bra information som de sen gjorde om till dokument inom fysisk planering. Då, det som heter detaljplan i det här fallet då. Så samverkan tror jag kan vara en sån här framgångsfaktor också. Att man hjälper varandra och gör det man är bra på. Men också att man som fysisk planerare eller de som jobbar med den här frågan också har kunskap både om barnrätt och hur man faktiskt, återigen med artikel 12, hur hanterar man barns åsikter? Hur mycket och hur visar man upp vad barn tycker och tänker? Hur stor påverkan har det faktiskt i syvende och sist? Jag tänkte också just på Sigtuna här, så var det ju det som framkom där när de gjorde sådär, de gick runt med förskolebarn i det här området. Och då var det ju, heter det Stora Eken tror jag, som var en väldigt viktig del för de här barnen. Och det är kanske inte det som man tänker på när man gör en detalj på den första, att en stor ek är väldigt viktig för de här barnen. Den kunskapen hade man inte.
Så därför är det också viktigt alltså att man tar in barn och också förstår vad de säger och lägger kanske lite tyngd i det i slutändan när man ska visa på när man ska göra den här typen av detaljplaner och fatta beslut om det så. Har ni andra stött på några goda exempel som ni skulle vilja nämna i dialoger eller i processer med barn eller hur kommuner till exempel har jobbat? Vi kommer ju få exempel här från Uppsala snart, men jag tänkte om ni har stött på någonting i arbetet. Någonting som ni imponerats av? Jag vet inte om man ska säga imponerad, men vi hade ju ett seminarium i början på sommaren och liknande karaktär där vi oss pratade om fysisk planering och de här så kallade barnkonsekvensanalyserna. Där hade vi två konkreta exempel, ett från Enköping och ett från Stockholms stad, hur man i praktiken kunde tänka kring de här barnkonsekvensanalyserna. Så att, som här, reklam, det kan man ju titta på om man vill, för det finns också inspelat på Barnombudsmannens webbplats. Just det. Så det var väl två sådana exempel. Sen tror jag Boverket har i sin rapport här också möjligtvis lyft fram några delar eller några kommuner, några regioner, några länsstyrelser som har gjort saker som man kan lära sig av. Som sagt, vi har fått in bara i enkäten så nämnde jag att det var 106 kommuner som skickade in exempel. Sen har vi inte kunnat gå på djupen om vilka av dessa som är de bästa exemplen eller så. Men det finns ju jättemycket. Någonting som jag har tänkt lite på det är ju det här när det finns lokala barnombudsmän i kommunerna. Det kan nog vara någonting att titta vidare på. Ja, spännande. Men vi kan väl, vi vet ju att det är många representanter från kommuner som tittar på det här seminariet. Och kan jag uppmana då att det här med att skryta ibland inte fel. Därför att det kan ge inspiration till andra kommuner och andra aktörer att faktiskt göra samma sak. Eller att göra det i sin egen form. Så att skryt mera. Använd era sociala mediekanaler. Och använd även chattfältet i YouTube, ni som tittar och hänger med där nu. Ja, barnkonventionen blev lag i Sverige 1 januari. Har ni sett era myndigheter en ökat intresse för den här frågan sedan dess? Ja, Boverket har ju fått ett regeringsuppdrag, men... andra myndigheter också. Ja, just det. Ja. Alla har ju ett ansvar att se över rutiner och så vidare utifrån barnkonventionen. Hur man jobbar med de här frågorna. Så att det har kommit upp i diskussioner hur man ska jobba med barnkonsekvensanalyser i sina beslut. Är det många som från kommuner som ringer och frågar liksom, om råd och sådär? Kenneth nickar, vad säger Emma? Ja, det kanske inte till oss i första hand. Alltså, det är säkert. Det tycker jag man kan göra. Det är säkert, men inte inom mitt område. Då kanske man vänder sig till Boverket. Annars ja. Så kanske man, inom psykisk hälsa, kanske man vänder sig till mina kollegor. Ja, det är inte möjligt. Ja, men det är viktigt att poängtera liksom att de här frågorna hänger ju väldigt starkt ihop som du har bevisat här med dina inlägg. Emelie, vad säger du? Är det anstormning? Ja, kanske inte anstormning. Vi märkte ju speciellt i början på året så var det jättestort intresse att vi skulle komma ut och ge svaren på de här frågorna. Men vi får ju frågor hela tiden och länsstyrelserna påtalar ju också att detta är... mer och mer, alltså att intresset är större och större. Men jag tror också att många av frågorna kanske inte främst kommer till oss. Men... Nej, det kanske inte kan att de kommer. Ni som är experter på konventionen. Ja, vi får också mycket frågor. Jag skulle vilja säga också att det finns ju två dimensioner i det här som vi har märkt. Dels har det ju fått större uppmärksamhet nu när det blev lag, rent generellt. Men jag ser också att, jag kan inte dela in i kategori, men lite grann så här att en del ser det här som en möjlighet. De som tyckte det här med barnet redan tidigare var bra, så att säga. De ser det här som en boost och kan använda också lagen som ett argument. Och så finns det de som tidigare kanske inte liksom tyckte det här var så jäkla viktigt och det bara var en konvention, en ratificerad konvention. Som också, inte rädda över fel uttryck, men som på så sätt, hur gör vi nu? Vi måste följa lagen. När det är lag måste vi följa lagen. Hur gör vi? Och där är ju också en utmaning för oss som jag sa tidigare att kunna liksom svara då på ett bra sätt. För vill man ha reda på lite mer... Så återigen, Barnombudsmannens webbplats är döbra, för där finns det massa information. Vi har tagit fram en liten text om vad den här lagen faktiskt betyder. Och nu kommer det ju snart också en statlig utredning som har tittat på utifrån den svenska lagens kontext idag. Och den står överens med barnkonventionen enkelt uttryckt. Den kommer i mitten på november och den ser vi också väldigt mycket fram emot. För den kan också bli som ett uppslagsverk för andra att se att hur ser våran lag ut kontra barnkonventionen och så. Jättebra tips. Är det någonting jag borde fråga till dem som jag inte har kommit ihåg att fråga nu? Är det något som behöver sägas? Eller...
säkert, men det har vi också. Ja. Nej, jag vill bara uppmana liksom att jag är positiv och jag vill fortsätta vara positiv och uppmana alla liksom att köra på nu liksom och ta till er, lite som Per sa också, liksom att dela med er med varandra med goda erfarenheter och tankar. Så tror jag vi kan ta ett steg till i det här arbetet. För det finns mycket bra, men vi har också väldigt mycket kvar att göra innan vi lever upp till barnkonventionen fullt ut, om vi någonsin kommer att göra det. Och våga också dela mer av dåliga erfarenheter. Man kan nästan lära sig ännu mer på det faktiskt. Vi brukar prata om lärande exempel, inte alltid bara goda exempel. För ett lärande exempel kan vara många olika aspekter. Precis. Jättebra. Ni kommer att finnas tillgängliga för frågor senare också. Vi kommer att ha en uppsamlingsdel i slutet med frågor till alla. Och då kanske vi också knyter ihop lite grann med det som Moa nu kommer att prata om och stadsutvecklarna senare också här. Tack så mycket så här långt för att säga till er. Emma och Kenneth och Emily som fortsätter hänga med oss ifrån Boverket nere i Blekinge. Medan jag hälsar välkommen Moa Lindunger, strateg social hållbarhet på White Arkitekter. Tack för. Som också varit med och planerat det här seminariet. Det ska bli jättespännande att höra vad du har att berätta om hur vi flyttar fram positionerna helt enkelt. Det är ditt uppdrag att få oss att förstå nu. Ett härligt uppdrag. Hej allihopa. Jättetrevligt att se er även om jag inte gör det. Ja, vi ska se om vi får igång vår presentation. Så, det är ju superspännande att lyssna på ansvariga myndigheter och hur vi pratar om både kunskapsnivån och barnkonventionen som lag och vad det innebär. Och jag tänker mig att jag nu gärna vill bidra med lite med att prata om praktiken. Vad vi gör, vad vi vet, både utifrån vår erfarenhet som praktiker men också vad vi vet om all den forskning som faktiskt finns kring barns välmående och barns livsmiljöer. Den här texten som ni ser kommer från det PM som kom från Per Bolund när Boverket fick sitt uppdrag. Och det som jag tycker är en intressant del här som jag tänker ha med i min dragning är just att det saknas kunskap för barns villkor. Att de ska vägleda planeringen av våra samhällen. Jag återkommer till det. Men just det här med kunskapen är ju superviktig. Och då måste jag nästan backa lite och lite biografi. För min bakgrund, jag jobbar ju nu på White Arkitekter som strateg i social hållbarhet, som kan betyda jättemycket. Men min bakgrund är från Stockholms stad inom individ- och familjeomsorgen, det vill säga socialtjänsten. Både med främjande och förebyggande och intervention. Och då jobbade jag på Stockholms stad på den tiden när man pratade väldigt mycket om social hållbarhet. Man lanserade kommissionen, man jobbade med skillnaderna i Stockholm, det var stora demokratisatsningar. Man började sätta liksom fingret på barns skilda uppväxtvillkor. Och mitt i det så jobbade jag där både med barnen och familjerna och också mer strategiskt mot stadsdelsförvaltning och stadshuset. Och det var en spännande tid och en lärorik tid, både att vara ute i verkligheten, att faktiskt jobba med människor i varje dag, varje natt väldigt ofta. Och se just det som vi pratar om. Vi pratar om att barn, det finns en hälsoklyfta, det finns en välfärdsklyfta, det finns en naturklyfta. Om man jobbar i den klyftan så får man en annan förståelse och en annan ingång i den här frågan. Som jag tror är väldigt värdefull på tal om att prata med de som är praktiker. Så det är lite som, jag vill bara landa i det. Det är min bakgrund in i den här frågan. Det kommer såklart påverka hur jag pratar om den. Och arkitektkontoret, PBL, som jag ju inte känner till innan jag började jobba med stadsplanering. Men den har ju en portalparagraf som mina kollegor, arkitektkollegor, som brinner för en rättvis och jämlik planering har som sin bibel. Och min tes är ju lite sådär, ja men vi letar efter kunskapen, vad betyder barnkonventionen som lag för oss inom samhällsplaneringen? Hur ska vi tolka den? Vad betyder det att vi måste göra? Vad betyder det att vi borde göra? Vad betyder det att vi vill göra? Men portalparagrafen i PBL säger egentligen vad det är vi ska göra, vad vi ska leverera på. Och vi pratar om den enskilda människans frihet, det vill säga varje individ. På tal om det som Kenneth pratade om, att alla barn är olika men alla har samma rätt. Och jämlika goda sociala levnadsförhållanden. Det finns ju liksom ett antal parametrar som man ska ticka i de boxarna för att det ska uppnås helt enkelt. Och vi pratar om hållbara livsmiljöer. Den här, håll hårt i den.
För den har så mycket engagemang och passion och säger också någonting om vår gemensamma samhällsvision. Sen har vi ju barnkonventionen som vi har pratat om idag men kanske inte gått in så mycket i djupet på. Jag vet ju inte, vi har alla olika förkunskap, men de här artiklarna som ni ser, det är barnkonventionens fyra grundartiklar. Jag kommer inte gå in på dem i någon större omfattning, men precis som Kenneth pratade om, artikel 2, den handlar om, egentligen säger den till oss, barn är olika. Det måste vi vara medvetna om. Vi måste förstå de olikheterna och vad det skapar i termer av tillgång till de rättigheter vi har. Artikel 3. Så vi pratar väldigt lätt om att vi beaktar barnens bästa och så. Men vad är barnets bästa egentligen? Det måste vi basera på kunskap om barn. Men barnets bästa artikeln säger också att det handlar om att prioritera. Att beakta barns bästa betyder att prioritera barns bästa när det finns konflikter mellan vad som är någon annans bästa. Artikel 12, som vi också har pratat om mycket hittills, som ju väldigt lätt handlar om dialoger med barn. Den är jätteviktig. Det är viktigt att lyssna på barn, att skapa delaktighet av många anledningar. Jag kommer tillbaka till det sen. Men det handlar dels om alla frågor som rör barnen, precis som Kenneth pratade om, att ja, men det kanske inte är bara vid skolgårdar utan även vid trafikplanering. Och att det inte riktigt är vi som kanske avgör vilka frågor som rör barn, utan det handlar om att se var är barnen någonstans. Och sen handlar det också om att höras, handlar också om att bli lyssnad på. Så det är många aspekter av 12:an som är intressant att ta med sig. Det handlar inte bara om att prata med barn helt enkelt. Och sen så är det ju min artikel som kommer utifrån från socialtjänsten och jobbar med barn på väldigt nära håll, både på strukturell nivå och också med enskilda barn och familjer. Det är ju precis det här det handlar om, barns rätt till liv, överlevnad och utveckling. Och man kan tycka, eller den landar väldigt hårt i mig. Jag kan fortfarande inte läsa den utan att känna mig rörd i kroppen. För att det är faktiskt det som vi pratar om. Och vi pratar om att jobba med barnkonventionen i samhällsplaneringen. Så är det där vi ska leverera på. För att det är inte så idag. Och det är också artikel 6 i barnkonventionen enligt mig. Som är en väldigt tydlig bro mellan PBL. Som är ändå bibeln för samhällsplaneringen. Och barnkonventionen. För PBL pratar om hållbara livsmiljöer. Och artikel 6 pratar om rätt till liv, överlevnad och utveckling. Och det kräver livsmiljöer som skapar livsvillkor och livschanser som är samma för alla barn. Så där har ni liksom, jag tycker ibland vi hamnar i en diskussion, oj, vad innebär egentligen barnkonventionen som lag för samhällsplaneringen? Barnkonventionen består av ett antal rättigheter som motsvarar behov som barn behöver för att kunna leva, för att kunna överleva, för att kunna utvecklas. Där har ni er koppling. Jag kommer inte gå igenom massor av artiklar, men den här tycker jag också är en väldigt bortglömd artikel i vårt sammanhang som handlar om barnens rätt till en levnadsstandard som krävs för barnets fysiska, psykiska, andliga, moraliska och sociala utveckling. Det betyder, vi sätter liksom lite så här, vilka dimensioner på utveckling pratar vi om? Vi hade Folkhälsomyndigheten här som pratar om hur trångboddhet exempelvis kan påverka både luftvägar och andra folkhälsosjukdomar. Men också hur man mår psykiskt. Och just trångboddhet tycker jag är en jättespännande fråga. Om man tänker så här, hur ska vi praktiskt tillämpa barnkonventionen? Vad har vi rådighet över inom samhällsplaneringen? Bostäder och boendemiljön är en fråga som är vår fråga. Och nu har jag inblandat ett antal projekt där vi jobbar med områdesutveckling i så kallade socioekonomiskt utsatta områden. Det som vi kan se där som är generellt, oavsett om vi är i en liten kommun i norrut eller om vi är i Stockholm, är ju att trångboddheten är utbredd och också är ett problem. Och det är ju ett problem som vi måste lösa på lång sikt och prata om.
Men man måste också titta på kortsiktigheten, eller kortsikten, att se också att ja, men om man bor väldigt trångt, du kanske bor 6 syskon i en tvåa med dina 2 föräldrar, då kan vi direkt tänka så här, var någonstans ska man läsa läxor? Vart kan du vila så att du orkar gå upp på morgonen och gå till skolan? Var någonstans kan du ha dina fritidsaktiviteter? På vilket sätt kan du interagera med dina vänner för att ha den här sociala samvaron och en grupptillhörighet? Det finns inte den möjligheten när du bor på det sättet. Då är du väldigt hänvisad om du är ett äldre barn som kan gå ut på egen hand till de offentliga miljöerna runt omkring. Då kan man tänka så här, okej, jag kan inte i mitt enskilda projekt lösa trångboddheten i det här området just nu. Men vad kan jag lösa? Jo, jag kan titta på de offentliga rummen som finns runt omkring. Hur kan vi säkerställa att det finns en bra och trygg och främjande plats att vara på, att läsa sina läxor, att träffa sina vänner, att träffa andra vuxna, att träffa familjer? Och det är ju frågor som vi faktiskt har rådighet över och kan ändra både i realtid och också planera för att en positiv utveckling på lång tid. Och just med närmiljön. Vilka värden erbjuder närmiljön i olika typ av områden? Olika typ av livsmiljöer och uppväxtmiljöer för barn. Det här är siffror från Skillnad Stockholm. Och ni ser dem. Det som vi kan konstatera är att det skiljer väldigt mycket beroende på vilken socioekonomisk status dina föräldrar har. Vilken utbildningsbakgrund dina föräldrar har som såklart korrelerar med vart du bor. Om du kan ta del av den välfärdsservice som finns. Föreningslivet, kulturskolan, annan typ av offentligt stöd, fritid helt enkelt. Och vi vet också att de barn som inte deltar i den här typen av fritidsaktiviteter, de är framförallt, de kompenserar det utanförskapet med att vara på bibliotek, på simhallar och på ungdomsgårdar. Och det kan ju vara så här, då kan vi antingen nöja oss med att okej, men vad bra, men då ser vi till att det finns en ungdomsgård i det här området istället. Eller vi ser till att det finns ett bibliotek. Ja, det tycker jag ju såklart är jättebra. Men vi måste också titta på vilka värden och vilka kvaliteter erbjuder de olika typerna av aktiviteterna. Vilket läge ligger de på? Bror kom precis med siffror på ordningsstörning och olika typer av våldsbrott och hur att det liksom pågår i varierande skala, men ändå finns ett moment på både simhallar och bibliotek och även som vi vet på ungdomsgårdar. Och då kan man också komma och säga okej, de här barnen som har det otryggt hemma generellt, mindre plats hemma, lever i mer utsatta områden, är också hänvisade till fritidsplatser där det finns den här typen av inslag som oftast, även om ingenting är perfekt, men det saknas i generellt på kulturskolan eller idrottsföreningen, även om där händer det också saker som inte är något i linje varken med lagstiftning eller barns bästa. Men ändå, det finns en ökad exponering. Så de här frågorna är också sånt som vi kan ta med när vi planerar bostadsområden. Att tänka, vilket läge har vi när vi planerar för ungdomsgården? Eller vi behöver ha ett bibliotek som har generösa öppettider här, för att det finns inga vardagsrum i hemmet där man kan sitta och göra sina läxor. Det är våra frågor också. Och sen vill jag också att när vi planerar för den här olika typ av kompenserande offentliga rum inomhus och utomhus, så behöver vi också tänka på gestaltning och utformning av den. Att vi är medvetna om att det finns ett utanförskap, det finns ett underutnyttjande av dem. Och då måste vi också gestalta dem på ett välkomnande sätt och också att minska trösklarna med gestaltningen som har den kraften. En annan viktig aspekt är också att tidsperspektivet, både när det gäller planeringsprocessen är lång, vi måste jobba med återkoppling, men vi måste också vara medvetna om att barndomen är nu. Vi kan prata om att vi behöver minska segregation, vi behöver minska klyftorna, men de barn som är barn nu är barn nu. Vi måste också tänka på det korta perspektivet. Vad kan vi göra i ett område? Vi jobbar i Hagaberg, Lindesberg och vi pratar med mammorna där. Vad behöver ni? Då är det så här, större lägenheter, men det de säger först är våra barn måste lära sig läsa. De kommer inte klara skolan annars.
Och om man då är kommunalt bostadsbolag till exempel, så är det ganska lätt att snabbt fixa en lokal för en läxhjälporganisation. Och de har gjort en väldigt stor insats för en väldigt liten resurs och åtgång och kraftansträngning. Och sen så handlar det också om, precis som vi har pratat om väldigt mycket, om barn som har en, barn har en kompetens, erfarenhet av att de är barn här och nu på sin plats. Och det är superviktigt. Och just med dialogen. Men jag vill ändå bara väcka en varningens finger eller hand att vi kan inte lägga ansvaret på barnen och deras kunskap. För de har kunskap om att vara barn. De vet att de kan berätta att de, vilka platser de använder, hur de går över en gata, vilka smitvägar de har, som är otroligt värdefullt, som vi inte kan få om vi inte pratar med barn. Men kunskapen kring vilka effekter trångboddhet får, vilka kopplingar som behövs för att barn ska kunna röra sig mellan och till sina målpunkter, och hur att barn nyttjar spontanidrottsplatser på olika sätt, eller att det finns alla de här aspekterna som vi vet, som det finns så mycket forskning på, det är vårt ansvar som praktiker, som professionella, att stå för den kunskapen. Barnens kunskap är inte att berätta det för oss, för det kan vi. Och kan vi inte det, behöver vi ta reda på det. Vi är snart klar. För att vi måste bara ha det här uppe i vårt rum när vi pratar om barnkonventionen och samhällsplaneringen. Och vi kan prata om dialoger med barn, vi kan prata om bra lekplatser, bra skolgårdar. Det är jätteviktigt. Vi måste också prata om barns rätt till en frånvaro av våld, otrygghet, den typen av faktorer som både tar bort barns rätt till liv, som vi vet, men också till överlevnad, som vi vet, och utveckling. För det här hämmar utvecklingen för så många barn. Både att inte kunna gå ut för att man är rädd, inte få gå ut för att föräldrarna är rädda, men också att man normaliserar ett våldsbeteende och ett utanförskap som inget barn ska se som det normala. Vi måste våga prata om den frågan i våran bransch. Och min lilla sum up. Är det så att det saknar kunskap, så skulle jag säga nej, det finns kunskap. Vi kan ta till oss den. Men det som jag ser att det saknas, det är strukturer och rutiner för att bedriva en samhällsplanering utifrån befintlig kunskap om barns behov och barns rättigheter. Det är något annat. Och vi behöver fånga in den kunskapen som redan finns, för den finns, och också förstå och omsätta den i våran praktik, i våra rutiner, i våra strukturer. För det handlar verkligen om att vi ska göra något nytt. Vi ska bedriva våra verksamheter, vare sig vi är en kommun, ett arkitektkontor, byggaktör. Vi behöver bedriva våra verksamheter på ett annat sätt om vi ska leverera på de här hållbara livsmiljöerna. Och bara en sista medskick. Barn är olika. Vi behöver prioritera de insatserna där de gör, vi behöver prioritera de insatserna vi gör till de områden, till de barn som behöver dem mest. Det här är en bild som visar just med rättviseperspektivet. Att den som här är kortast helt enkelt behöver fler lådor att titta över planket. Vi hajar den. Men det är ju också en grundläggande princip i det arbete vi gör när vi pratar stadsutveckling. Det är okej att prioritera. För vi måste göra det för att vi ska minska de här klyftorna. Jättebra. Tack. Stort tack, Moa. Och du finns också tillgänglig för diskussioner med oss allihopa som vi ska ha efter nästa punkt. Yeah. Så att stanna kvar ni som tittar. Det kommer bli superspännande när vi drar upp säcken, kan du dra upp säcken kring de här frågorna. Och lite grann var det en spark i baken till många av oss, tror jag. Och det var en välriktad sån. Jättebra. Tack så mycket. Jag ska presentera nästa panel, och nu handlar det om stadsutvecklarna om barnkonventionen. Aktörer från näringsliv och kommun, och då har vi ifrån Uppsala kommun Lisa Klingvall som är strategisk samhällsplanerare där. Välkommen. Vi har ifrån NCC Marcus Sandlund, affärschef på NCC. Och så har vi från Byggvästa Jenny Jonsson som är vd på Byggvästa. Välkomna alla tre.
Och ni har faktiskt fått tillfälle att köra varsin presentation här och berätta hur ni jobbar med frågan. Och först att göra det är Lisa. Vi tackar så mycket. Jag känner alltid när jag lyssnar på Moa att man vill få verkstad. Och jag kan gladligen representera en kommun som kör lite verkstad. Men alla kan bättre, som vi säger. Här. Från en särfråga till en självklarhet. För det är dit jag tror vi måste röra oss i de här frågorna. Det finns någonting som säger att om man ser det många gånger så är det väldigt bra. Jag behöver inte läsa upp portalparagrafen från plan- och bygglagen för den har MOVA tagit. Men det är det här. Vi har stöd i det arbete som vi gör. På agendan. Det handlar lite om att våga, att släppa, att pusha ut boten och testa. Jag tror att det är det vi problematiserar det här med barnfrågor så oerhört mycket. Hur ska vi göra det rätt? Vi är rädda för att göra fel. Vi måste köra. Vi måste pröva. En del är att vi måste ta fram riktlinjer som förhåller sig till de allmänna råden från Boverket. Och här glädjande nog så håller Uppsala på, eller har gjort ett fantastiskt arbete när det kommer till friytorna för förskolor och skolor. Kommer antas innan årsskiftet, hoppas vi. Vi är inne också i en process där vi tittar på hur får vi in barnrättsperspektivet i samhällsplaneringen. För det är det vi jobbar med. Vi jobbar med samhällsplanering. Det är inte att vi bygger stad, vi bygger ett samhälle. Hur får vi in det i hela processen? Oerhört viktigt. Självklart, dialog. När ska vi ha dialog? Vilket syfte har dialogen? Ska vi jämt dialoga? Vad är det vi redan kan? Precis som Moa säger, vi behöver inte gå ut och fråga. Behöver ni idrottshallar? Behöver ni någonstans att mötas? Behöver ni några icke-kommersiella ytor att hänga på? Vi vet. Det är andra saker vi ska prata om. Så jag tänker uppehålla mig om det här, liksom, den här utmaningen i det här seminariet. Att hur tar vi barnarbetet längre när vi jobbar med barnrättsfrågor. Alla, skulle jag vilja uttala mig om, arbetar efter Agenda 2030. När man tittar på målen, så för mig som jobbar med barnfrågor mycket och barnperspektivet, så kan man se artiklar i allt det här. Så hur knyter vi ihop det för att få mer kraft i det arbetet? Och bredda medvetenheten om vad är ett barnperspektiv? Nu när vi vet så mycket. Det finns så oerhört mycket forskning om förskolgårdar, friytor, allt det här. Men vad finns det mer som påverkar våra barn dagligdags? Barnperspektivet är inte en av byggstenarna i samhällsbyggnadsprocessen. Det är en del av alla byggstenar. Det finns överallt. Det gäller att vi måste titta, vi måste utbilda oss och vi måste förstå och handla. God samhällsbyggnad uppfyller både Agenda 2030 och FNs barnkonvention, säger jag. Och jag tror att det är vissa kommuner som tänker, ja men gud, det här kan vi. Grattis, bra, nu kör vi, säger jag. Alla barn har rätt att nå sin fulla potential genom att bygga ett samhälle där vi jämnar ut ojämlikheterna, så skapar vi förutsättningarna till det här. Det handlar om rätt till boende, tryggt boende, att jag har någonstans att flytta till, jag har någonstans där jag bor. Undvika trångboddheten, för det får sådana katastrofala följder. Det är 5 minuter, därför pratar jag snabbt. De här fyller upp artikel 6, artikel 26 och 27 till exempel. Oavsett ekonomiska förutsättningar ska barn och unga kunna leva ett aktivt liv. Rätten till friidrott eller idrott. Rätten till spontanidrott, att vi planerar in ytor där du kan hänga. I Uppsala har vi ett fantastiskt samarbete som heter Sportis, där man går, man får pröva på olika sporter. Man får låna utrustningen, det krävs inga pengar. Att utveckla en god psykisk hälsa är något som är grundläggande för att barn ska kunna må bra och ha ett välbefinnande. Och där har vi dialog, att man känner sig delaktig i det samhälle man lever och verkar i. Det ökar också tryggheten. Oj, här har vi artiklarna. Vi går vidare. UNICEF har gjort ett väldigt bra jobb, tycker jag, på att titta på det här, att bredda upp frågorna när det kommer till vilka frågor faller in under barnfrågor i samhällsplaneringen. Och då kan vi tänka,
Ja, men alltså, de jobbar ju väldigt mycket i de här majoritetsvärlden och de här länderna som har det lite tuffare än oss. För inte har vi problem med digitalisering eller vatten och allt det. Jo, jag tror att vi har en utmaning här också. Så därför tänker jag i covid-19-tider lyfta det digitala utanförskapet och vad det gör med barn och unga. Och hur vi inom samhällsplaneringen tillsammans kan arbeta för att motverka detta. Det här handlar om både ett utanförskap beroende på var du bor någonstans. Finns det utbyggt bredband, land versus stad? Det handlar om pengar, ekonomi. Har du råd att ansluta dig till bredband? Har du bredband hemma? Socialtjänstlagen anser inte att bredband är en tillgång som är en skälig kostnad. Men det man räknar däremot tidningar, telefoner som skälig kostnad, men inte bredband. Det är någonting vi kan lyfta uppåt för att ge tillgång till digitalisering. Det handlar, det påverkar barns möjlighet att göra sina läxor, att skicka in sina läxor. Och det handlar också om ett socialt utanförskap. För oavsett vad vi tycker som föräldrar så är barnen på nätet. Det är där deras sociala värld är. Vi vet att... Gud vad snabbt jag pratar. Vi vet att till exempel Minecraft och liknande spel lär barn att lösa konflikter, att tänka strategiskt och att ha en gemenskap. Vi får inte underskatta vikten av det här. Vi ska verka för att bygga ut ett bredband. Många kommuner har nu under covid-19-tider lämnat ut mobila donglar som man har i sin telefon för att folk har inte tillgång till internet. Så här måste vi verka för det. Skapa förutsättningar för läxhjälp i skolor. Det sättet ställer krav på hur vi bygger våra skolor med skalskydd. Hur vi kan öppna upp skolbyggnaden under dygnets nästan alla timmar. Och över hela veckan. Att se det som den otroliga resurs skolan är. Att vi arbetar i kluster. Att vi lägger idrottshallarna tillsammans. Att vi lägger kulturen tillsammans. Att vi liksom bygger, vad är ungdomarna, hur rör de sig. Om vi sätter allting i vissa delar tillsammans så har vi liksom en ungdomskluster. Att här kan vi röra oss, det är tryggt, det är befolkat. Vi kan arbeta med god kollektivtrafik. Så. Då har vi läxorna. Sen har vi LAN-center. De här ungdomsgårdarna där man kan gå och spela. De här gruppspelen med sina poler när man inte har råd att ha datorer hemma. När man inte har råd att ha internet eller inte ha tillgång till internet för att vi inte har byggt ut tillräckligt snabbt. Ja, jag trodde att, ja just det, precis. Och där samarbeta med regionerna för att få till bra turtäthet så att det är säkert att röra sig till de mest naturliga platserna. Så jag tänker så här, samhällsbyggnad är det mest fantastiska någonsin. Att jobba i en kommun är oändligt bra, för vi har alla resurser. Vi har idrott, fritid, vi har kultur, vi har konsulter som är otroligt kapabla som vi kan ta in. Så det handlar om samarbete. Så det samlar liksom, utan samarbete kommer vi aldrig kunna flytta fram positionerna. Så det är liksom, och det här, släpp prestigen, skapa en målbild, vart vill vi, hur tar vi oss dit? Och koppla på rätt aktörer i rätt lägen. Så, jag får nog avsluta där tror jag. Tack så mycket Lisa. Tack. Ni har fått ett väldigt tufft schema att berätta om allt ni gör på 5 minuter. Vi ligger lite efter. Så att jag sparar frågorna till dig och vi går över till Markus som ska berätta om NCCs sätt att arbeta med frågan. Perfekt. Stort tack. Går jag åt fel, börjar gå åt fel håll. Där, NCC, precis. NCC, vi är ju ett av Nordens största byggbolag. Och här i Sverige har vi olika segment och olika tillväxtområden. Och just ett av de tillväxtområden är att bygga skola. Det vi kallar för NCC bygga skola. Så vad lämpar sig inte bäst än att prata om barnperspektiv när vi just ska bygga miljöerna som barn är i större delen av sin uppväxt. Skolan är dessutom en av Sveriges största arbetsplatser. För barnen levererar ju också en arbetsinsats när de lär sig. Över 10% av Sveriges befolkning vistas i skolmiljö varje dag. Och därför tycker jag och vi på NC att skollokaler är särskilt viktiga. Och vi vet dessutom att det kommer
bli fler barn i Sverige. Barnantalet kommer öka de närmaste 10 åren med ungefär 220 000. Och det måste vi tillföra ännu mer skolbyggnader och säkerställa redan nu att de blir rätt. Och att vi får med oss barnperspektivet på den här resan. Förra året lanserade vi ett koncept för hur vi vill tänka kring att bygga skola och fånga upp verksamhet och fånga upp barn på bästa sätt när vi genomför projekten. Det är ingen standardskola som löser problemet. Det tror inte vi är vägen fram. Utan skolan måste anpassas till den kontext där den byggs. Och det är så roligt att höra när ni alla pratar om att man måste ta hänsyn till gator, man måste ta hänsyn till samhället runt omkring, vad finns det i miljön. Och just därför är processen att bygga skola mycket, mycket mer intressant än att standardisera hur en skola ska se ut. Vi valde 6 fokusområden där vi tror att vi kan göra skillnad vi som byggbolag. Det är trygghet, det är hållbarhet, arbetsmiljö, pedagogik, aktivitet och flexibilitet. Om vi kan bli med tidigt i processen så tror vi att vi kan bidra till att göra de här 6 delområdena bättre. Och de allra flesta här har väl direkt koppling till barn och deras miljö i skolan. Men vad har vi till vår hjälp då? Ja, vi har våra erfarenheter. Vi är en av Sveriges största skolbyggare och har varit där i flera år. Så vi har en gedigen och lång erfarenhet av att bygga skola. Vi har specialistkompetens inom barnkonsekvensanalys, har jobbat med det i många år som bara är en liten del av det här som nu måste göras. Men framförallt så har vi byggt upp ett sätt att jobba för att sätta brukarna i fokus. Och vilka är brukarna? Ja, det är elever, det är pedagoger, det är de som står i matbespisningen, de som ska sköta skolan. Om vi kan involvera dem alla tidigt i processen, då kan vi säkerställa att det här lyckas och blir bra skolmiljöer. Och till det har vi även strategiska samarbeten. Vi har också valt att backa bandet. Förr pratade man om skolträdgårdar och det skulle vi vilja börja prata om igen. Det ska inte vara en asfalterad yta som inte stimulerar till lek för barnen. Utan det ska vara en yta som verkligen får fånga barnets uppmärksamhet och inspiration att komma ut och röra sig, aktivera sig för att öka förmågan att lära sig. Vi vill att man tänker att vi ska bygga skola först när man bygger ett samhälle, inte sist. Vilken tomtyta blir kvar för skolan? Och så blir det ett litet hörn vid en stor väg jämt med en rondell brukar jag säga. Och sen har man många stora problem. Börja istället och lägg skolan. Här vill vi ha den. Det finns gamla talesätt om skolan mitt i byn och sätt att tänka. Men här vill vi ha skolan. Så här vill vi att kommunikationerna ska fungera till skolan. Och så bygg upp skolan runt det. Och då kan vi få till de här skolträdgårdarna igen. Som är en naturlig del av vår samhällsbyggnad. Jag tror att vi måste skapa processer när vi bygger som stödjer inkludering. När man handlar upp en byggentreprenör så ska det inte bara vara att vi ska hitta någon som kan bygga och snickra upp väggarna på snabbast och bästa sätt. Utan vi vill komma in mycket tidigare så vi kan hjälpa till att inkludera alla olika delar. Normalt sett är vi väldigt duktiga på projektering och produktion i den liggande evighetssymbolen. Men vi skulle ju vilja förflytta kompetensen till att handla mer om kunskap och kompetens. Hur definierar vi mål, verksamhet, funktion och rum för de som ska vistas i dem? Och ju tidigare alla aktörer involveras i den här processen, ju mer kan vi bidra. Men vi behöver även lära oss internt. Vi på NCC, vi som byggbolag, då har vi tagit fram en lärobok som vi har utbildat våra projektledare och de som driver våra skolprojekt runt om i Sverige. Att hur bygger man en skola då på bästa sätt? Hur möter vi barnen? Hur möter vi verksamheten? Och vad gör vi för att inkludera dem i processen? Och sen måste vi slå ett slag för att skapa socialt hållbara projekt. Det jag tror det här är en otroligt viktig del. Allt ni nämner har med social hållbarhet att göra. Hur får vi samhället att hänga ihop? Från utanförskap till innanförskap, från barn till vuxna. Hur ser vi till att det blir ett samhälle som har samma förutsättningar? Vi har gjort det enkelt för oss och sagt att vi har socialt hållbara projekt symboliseras av en hand. Alla människors händer ser likadana ut oavsett om det är ett barn eller en vuxen eller var på jorden man bor. Då säger vi att om man tar en aktivitet per finger på handen som främjar social hållbarhet i projektet. Ja, men då kan man kalla sig för ett socialt hållbart projekt. Och där försöker vi implementera så mycket vi kan i våra projekt idag. Vad är slutsatsen kring lite av det jag pratar om och det jag hört? Konklusionen, vi har inte sett något större förändring utifrån kravbilden sedan detta varit lag. Utan vi tror att vi har jobbat med det på ungefär det sätt som vi gör fortsatt. Men vi skulle vilja se att kravnivån skärps. Vi vill ha högre krav från kommuner och beställare i
i översiktsplaner och i detaljplanarbetet. Så hur vi ska jobba ska definieras tidigt i processen. Vi önskar mer krav från beställare och byggherrar kring verksamhetsinvolvering och precis samma sak för att få barn involverade i våra processer så att vi följer barnkonventionens 4 grundprinciper. Och vi tror att vägen till att göra det här är samverkan mellan kommun, myndighet och näringsliv i mycket, mycket större utformning än vad vi har idag. Vi är experter på att jobba i våra egna silos och var för sig och sen lämnar vi över stafettpinnen och sen står vi där när projektet är klart och undrar varför vart det inte som vi hade tänkt från början? Om vi hade satt oss ner från början med de som ska genomföra projektet och så tar man varandra hand och så kör man projektet från start till mål tillsammans, då är jag säker på att vi kommer lyckas. Tack så mycket Marcus från NCC. Det tredje och sista talare är Jenny Jonsson, vd för Byggvästa. Ja, tack så mycket. Jag kommer att prata om 2 konkreta exempel idag. En i Rinkeby och en i Flemingsberg. Och ni som inte vet vem Byggvästa är, vi bygger, förvaltar och äger hyresrätter runt alla storstäder i Sverige. Och är även nischad då i studentbostäder. Jo, här har ni vårt projekt i Rinkeby som vi fortfarande bygger. Det är nästan färdigställt. Det är ungefär 300 hyresrätter då. I en område som inte haft nyproduktion sedan miljonprogrammet. Och när vi bestämde då att vi skulle bygga här så ville vi göra någonting extra. Vi ville förstå området på riktigt. Idag kommer jag fokusera mest på barnperspektivet och barndialog. Men såklart gjorde vi många andra dialog i samband med det här projektet. Här ser ni några bilder längst upp till vänster. Det här var ungefär, för kontext, 2 år innan projektet började. Så det här är hela vägen in i detaljplanprocessen. Och en av de första dialogerna som vi hade var egentligen i skolan. I Rinkeby skolan. Här är min mamma som sitter och pratar med några studenter. Och i den här fasen så försökte vi bara förstå området. Vi ställde ingen riktigt konkreta frågor. Det var mest att lyssna och förstå. Sen gick vi in i konkreta intervjuer och fokusgrupper. Mest med barn då i det här fallet. Och försökte då ta med sig kreativitet och möta barnen på deras nivå. Här kunde du se några bilder 1 år efter på nationaldagen i Rinkeby. Året innan så hade vi gjort en konstprojekt med barn. Så att alla fick sätta med sina händer i den här tavlan som stod Rinkebys framtid i våra händer. Och med den kreativa aktivitet så ställde vi också väldigt konkreta frågor. Till exempel, vad är din drömboende? Måla upp din drömboende för oss. Och när de målade så kunde vi ställa väldigt konkreta frågor för dem och få en bättre förståelse för deras område. Sen, 1 år senare, en sak som vi ställde frågor om var vad kan vi göra tillsammans med er för att skapa en bättre framtid? Och sen ser ni längst ner i bilden, vi hade då sammanfattat vad vi har hört in till 4 olika förslag som man sen kunde lätt rösta fram. Och vad då kom från den här dialogen? Många olika saker kom från dialogen, men för att ta några stycken. En var att vi startade en kvinnokooperativ och mycket av det här faktiskt var inspirerat av barnen. Vi hörde från barnen att vi vill att våra föräldrar och kanske mest våra mammor har någonstans att gå. Att de blir inkluderade in i samhället, att de kan lära sig språket och att vi sen har alltså mentors hemma i våra föräldrar. Sen är det här också med trångboende. Det är i Rinkebys fall många större familjer kanske än man ser i andra områden. Och då försökte vi hitta ett sätt i ny produktion med de kostnader som vi har idag att ge barnen en chans att kunna ha sitt eget rum. Det var någonting som vi hörde väldigt mycket i dialog med barnen. Jag har en dröm att kunna ha mitt eget rum och stänga in mig i mitt eget rum. Så då försökte vi hitta en lösning som egentligen är en väldigt yteffektiv lägenhet. 5 på 75 kvadratmeter, nästan ingen haller och väldigt smart lösningar. Och faktiskt den som vi har längst kö för i Rinkeby. Och det funkar jättebra för de här större barnfamiljer. Sen har vi också Järva Storstadsparken eller Järvaparken som innan vi byggde det här, det var ingen tydligt sätt för folk som bodde i området att komma ner till Järvaparken.
Så vi ville då skapa ett sätt för barn att kunna ha en chans också att komma ner till sin, det här gröna området som är helt fantastiskt och är väldigt nära då var den bodde, genom att bygga vårt projekt över E18 och skapa den här bättre kopplingen. Det är ungefär vad jag skulle säga om Rinkeby-projektet. Såklart kan man prata mycket mer om den. Men jag tar en till konkret exempel, och det här är mer när vi använder barnkonsekvensanalysen. I Rinkeby så var det egentligen bara någonting som vi hittade på och bestämde då hur vi skulle göra det. I Flemingsberg, det här är någonting som pågår nu och vi är i detaljplanprocessen. Det är ungefär 500 lägenheter och en förskola. Och här har vi jobbat specifikt då med barnperspektivet och barnens perspektiv. Och här kan du se en bild längst ner var barnen kunde vara kreativt. Och sen kom vi fram till konkreta resultat och konkreta rekommendationer. Och bara ger en liten känsla av vad det skulle kunna vara. Barnen till exempel älskade befintliga trä, befintliga stenar i området och ville ha, lärare ville ha mer skugga till exempel nära förskolan. Så det var väldigt konkreta saker som vi kunde ta med oss i projektet. Om man tar till exempel ett projekt som vi inte lyckades helt och hållet med, som vi pratade om innan, det var en tidigare projekt som vi hade i Flemingsberg. Där hade vi också studentbostäder, men vi hade inte förstått att barnfamiljer är också studenter som skulle bo där. Så då hade vi byggt en helt fantastisk innergård, men kanske inte tänkt just på barnen, vi tänkte på studenter. Men här har vi en till studentprojekt som vi kommer göra i Flemingsberg, men vi redan från början tar in barnperspektivet och tror jag kommer kunna förbättra projektet redan i den här fasen. Ja. Tack så mycket Jenny, tack så mycket Marcus och Lisa också. Jättebra inspel, konkreta grejer som man lätt kan ta med sig saker ifrån. Jag tänkte, egentligen ska jag vilja ställa några frågor till er, men jag tänkte vi gör det i sammanhanget där alla är med. Så att nu får ni som varit med och pratat tidigare komma fram. Och ni som inte har mikrofoner, ni får använda handmikrofon, finns det en som är tillgänglig här också. Jag skrev upp några saker ifrån era tre presentationer här. Digitalt utanförskap, att det finns även i Sverige. Jag tror att väldigt få hade kanske tänkt sig att de skulle skriva under på innan det här seminariet vi hade. Bygg skolan först, inte sist. Och att det är möjligt att bygga liksom en femma på 75 kvadratmeter. För att det visar sig vara en viktig fråga för barn att få ett eget rum. Jättespännande saker. Jag skulle fråga bara kort till er, Lisa, Marcus och Jenny. Vilka fördelar ser ni med att jobba med barnperspektivet, barnfrågor? Jag tänker inte att man ska se det som fördel. Jag tycker att det är en skyldighet. Det vi ska göra. Det är liksom, ja, det är så. Det är en skyldighet. Det här är någonting vi ska göra, ja. Sen är det otroligt kul och givande och lärorikt för kommuner att vara ute och prata. För att vi ska veta vilken målgrupp vi bygger för. Precis som du var inne på. Känner vi vår målgrupp tillräckligt bra? Vilka bygger vi för? Och det är en annan sak som vi hörde i ert seminarium tidigare i år. Det är det här om att det är en tredjedel av nuet, men det är 100% av framtiden, barnen. Och det är det vi ska ha med oss när vi jobbar. Vad säger Marcus? Rätt från början. Får vi med oss barnen när vi tänker stadsmiljö och samhällsplanering från början, så blir det rätt. Då har vi kanske inte de här stigarna genom gröna ytorna som vi ser där barnen egentligen vill gå. Eller korsningen du pratade om tidigare. Utan att vi bygger rätt från början, det måste bli samhällsekonomiskt bäst. Jenny, varför ser ni att det är bra att jobba med frågorna? Jo, jag håller med i allt som har sagt. Jag kan också säga att om barnen är glada så är alla glada. Om barnen känner sig trygga så känner föräldrarna trygga. Så om man fokuserar på barn så får man mycket tillbaka. Det blir som en test för vad som funkar för alla. Liksom att en minsta gemensamma nämnare, eller vad ska man säga? Är det någonting som ni andra kan ställa upp också? Att det är, barn är bra, liksom ett bra test för ett bra samhälle? Moa? Nej, men det är ju lätt att man säger, det kan vi göra så här, miljöer planerade utifrån flickors behov eller barns behov är miljöer som är bra för alla. Så det skriver jag inte under på det sättet att det är målet, att allt ska vara bra för alla. Precis som vi pratar om rättvisa igen, att vi måste titta på de som är mest utsatta och minst prioriterade idag. Men precis, jag skriver verkligen under på att när barnen mår bra
så mår samhället bättre. Och framförallt åt andra hållet, om samhället mår dåligt, mår barnen dåligt. Mm. Och då måste vi börja med barnen. Vi måste lösa andra grejer också, men vi måste se till att vi räddar den generationen som vi har nu. För det är vårt ansvar, det är inte deras. Vad finns det för svårigheter att jobba med barnfrågorna? Ni som är stadsutvecklargruppen fortfarande då? Acceptans. Hos kollegor, hos byggaktörer, hos politiken. Att det är en självklarhet. Att det är en särfråga. Att jag som passionerad samhällsplanerare driver de här frågorna. Men alltså, är det verkligen så viktigt? Jag hinner inte i min tidsplan. Alltså, vad är det här speciella särfokuset på barn vi ska ägna oss åt? Den inställningen ligger fortfarande kvar. Hänger den ihop med kompetensbrist eller en kunskapsbrist? Som Per Bolund var inne på i citatet från Moa tidigare. Nej, jag skulle inte vilja säga att jag har kollegor som saknar kompetens och kunskap. Utan det handlar om att det ska vara tydligt. Det är det här entydiga stödet och uttalandet från ledningen. Att det här ska vi jobba med och så här jobbar vi. Att vi liksom får ett struktur som du var inne på och systematisering. Hur jobbar vi med frågorna? Så att vi rör oss ifrån den här rädslan av att det är så svårt. Jenny och Marcus, ser ni några strukturella problem när ni ska börja jobba med de här frågorna? Jag hade sett att man löser hur-frågan, att man hittar riktlinjer. Hur gör vi det här generellt? För att det blir frågor i projekt. Vad får vi? Vad får vi inte göra? Hur mycket måste vi involvera föräldrarna? Vi ska involvera barnen. Var de här gränslinjerna går. Så svar på hur det skulle hjälpa oss i stadsplaneringen. Du berättade tidigare när vi pratade inför också att ni hade försökt sätta upp en barnpanel. Men att ni var tvungna att backa för att det fanns massa svårigheter med det. Ja, det var just kopplat till det här. Vi hade tänkt oss ha en barnpanel när vi bygger skolor som en standardiserad del av vår process. Men just föräldramedgivande, att de inte är myndiga, vem får prata med barnen, hur intervjuar man barn? Det är många hur-frågor som behöver lösas, som vi samhällsbyggare kanske inte riktigt vana vid. Jenny? Jag skulle också lägga till att det tar tid. Alltså det är en kreativ process. Så man kan inte alltid när man sitter där och pratar med barnen, om man är liksom, har jättemycket att göra och är målmedveten, man kanske inte tycker att man får så mycket från de diskussionerna. Så hur kan man ta de dialogen till en konkret förslag? Och jag tror att den kunskapen eller alltså vikten saknas hos många. Bra. Jag tänkte öppna upp för allihopa. Nu har vi delvis redan gjort det kanske, men en fråga som kanske många har det. I vilket skede ska man lyfta in barn i processen? Och när ska man avstå från att göra det? Är det någon som har några tips där till stadsutvecklare och folk i kommuner och regioner som tittar på seminariet? Kan det ibland vara så att det finns tillräckligt mycket forskning så att man... Det finns en dialogtrötthet också i samhället, speciellt i vissa områden kanske, där man är ute och frågar hela tiden. Jag tror att både Moa och jag har varit inne lite på det här och jag tror att Anders känner igen sig i frågan också. Att det finns så oerhört mycket evidensbaserad kunskap. Kommuner har otroligt bra kartläggningar av vad idrottshallar, vad kultur ligger, vad vi behöver ha investeringar. All den här baskunskapen ska vi, tycker jag, inte prata med barn och ungdomar. Vi ska komma ut och visa det här. Vi förstår att ert område behöver det här, men vi ska prata om allt det andra. Det vi inte ser, hur man rör sig. Vad är det för idrott ni behöver? Vad är det ni gör egentligen på kvällar och helger? Vad är det vi har missat? Mm. Så att vi får liksom vettig och värdefull information som kommer in till oss. Så att vi säger, nu lärde vi oss någonting nytt här. Och nu ser barn och ungdomar förändring. Än att vi går ut och säger, ja, alla rätt till oss. Vi hade bjockat av allt det här. Där visste vi att vi behövde. Gud vad bra vi är. Utan det är det här vi inte vet vi ska fråga om. Mm. Moa? Jag tänker på att det är väldigt lätt när vi pratar om dialoger med barn i ett samhällsplaneringskontext att vi lätt pratar om det som målet i sig. Och att det är ett av många medel mot en samhällsplanering som på riktigt beaktar och bejakar barnets perspektivet. Och det är ju, man måste liksom tänka vad är syftet och ha konkret. Man måste också, jag tänker att ha dialoger med barn är också en kompetens. Mm. Att det är inte bara någonting man gör, utan det är en kompetens som man behöver ha. Och det är dels en tolkning, man behöver en tolkningskompetens som exempelvis pedagoger har. Man behöver också en tolkningskompetens för att omsätta det som barnen säger till konkret planering och gestaltning.
Så det är liksom många så här bryggande funktioner och kompetenser som behövs för en struktur som håller. Jag tittar på gänget här bredvid, om vi har fått några frågor från chatten. Ja, just det. Vi har fått en fråga från chatten och den är väl framförallt riktad till Boverket, som är: när kommer rapporten som Boverket håller på att sammanställa att bli tillgänglig? När blir rapporten tillgänglig? 2 november senast. Då ska vi lämna över den till regeringen. Senast 2 november, väldigt tydligt och koncist svar. Har vi några fler frågor från? Jag tänkte lyfta en fråga som jag har fått höra, att det finns en risk att det här, precis som kanske andra saker som har vissa värden i samhället, prutas bort liksom, i processen när man ska bygga. Att det, liksom, det ses som kostnader som kanske liksom det prutas på helt enkelt. Hur ser vi, för att det är ju självklart, inte minst efter alla inlägg här, att det är otroliga stora värden som ges av att man har barnperspektivet, har dialog med barn och liksom tänker på frågorna, förutom att vi måste. Men hur kan vi tillsammans se till att man kanske, alltså, för många är ju liksom världen en fråga om kronor och ören, trots allt. Det är det vi mäter, oavsett om man är politiker eller statsutvecklare. Hur får vi in de här värdena på ett sätt så att man kan jämföra och se att, ja, men, som den här fyrvägskorsningen som Kenneth vittnade om. Det kostar en massa pengar för den kommunen att flytta den här korsningen. Alltså hur kan vi få in den typen av värdering? Det är vanliga liksom. Det är svårt med stuprören i en kommun. Men ja, Marcus? Genom att sätta in det tidigt, precis som jag var inne på. Vi ser alldeles för mycket stadsutvecklingsprojekt där kommunen går ut med markanvisningstävlingar. Och sen har alla lämnat in förslag och man tilldelar de som kanske har lämnat högst markpriser. Och kvar finns ingen yta för att bygga skola. Kvar finns ingen yta för grönytor. För kommunens jakt på att driva den intäkten kan hämma de här bitarna. Som kommunen och de som sätter upp riktlinjerna redan från början säger, de här funktionerna behöver vi. Ungefär här behöver vi dem. Och sen får man vara med och jobba i stadsutvecklingen med resten. Det tror jag skulle kunna vara en nyckel. Och här pågår ju många diskussioner i många kommuner, vet jag, om att i just markanvisningstävlingar att ha ett kriterie runt hur byggaktörer ska hantera barnperspektivet och uppfylla det. Att det blir ett bedömningskriterie så att det kommer in. Och sen vill jag inte säga att vi måste, utan det är en skyldighet. Det är en stor skillnad. Just det, det är sant. Ja. Men ja, en skyldighet måste man ju... Ja. Jag förstår hur du menar. Jag tänkte lägga till att som redan har sagt, men jag tycker den är viktig, den här dimensionen. Jag nämner samverkan också, som någon var inne på också. Att man, det som är, vad som är bra här idag tycker jag, att här finns det representanter från näringslivet, från en kommun och från några myndigheter. Och jag tror att det är också väldigt viktigt det här att man liksom tillsammans, så att här är ju inte bara en aktör, att man bara kommunen säger någonting, utan här är det flera aktörer som tycker samma saker. Och det glädjer mig otroligt mycket, för det tror jag är en otroligt stor framgångsfaktor, att det finns flera aktörer, samhällsaktörer, som tillsammans bidrar till den här utvecklingen. Bara det i sig är fantastiskt. Vad bra ni är allihopa. Och jag är fortfarande väldigt positiv. Sen finns det en massa utmaningar som vi måste ta tag i. Men det känns mycket lättare då, att när inte barnombudsmannen står själva. Att det finns kommuner som driver det här. Det finns privata företag och vissa myndigheter också, som Boverket och så. Så jag tror att vi tillsammans kommer att kunna ta det här steg till. Helt övertygande där. Jag tänkte fråga Emma, hur får vi in mer av folkhälsoperspektivet i de här hårda frågorna som det handlar om, med markanvisningar och detaljplaner och allt vad det är för någonting? Jag tycker du har ju väldigt bra, liksom, dina argument är ju väldigt bra argument för hela frågan. Så att, har du något tips eller någon tanke om hur vi kan lyckas bättre där? Folkhälsa handlar ju mycket om social hållbarhet. Det är både fysiska och sociala aspekter. Det är allt från hälsopåverkan från vår miljö, men det är också de här mjuka värdena om tillitsfrågor och delaktighet. Det är ju liksom inget konstigt. Man pratar ofta om social hållbarhet, men det är ju mycket lika med folkhälsa och miljö. De går ju hand i hand, miljö och hälsa, kan man säga. Och det är ju, gynnar ju de ekonomiska bitarna också på sikt. Att man också kan knyta ihop de här åtgärderna till effektsamband i sina ekonomiska, samhällsekonomiska diskussioner. Att den här åtgärden innebär det här, man får lättare röra på sig, som i den liksom ännu ett längre steg innebär att man får liksom bättre levnadsvanor som, ja, gynnar hälsan. Just det.
Ja, där har vi ju sätter argumentet. Ett större perspektiv. Och sen är det väl också det här viktigt att dialog är viktigt, men för att känna att du har inflytande och påverkan som barn så måste du också få återkoppling på det du har stoppat in. Vad ledde det här till? Så att man ser resultatet. Just det. Bra, vi börjar närma oss slutet. Jag har ett par minuter kvar. Jag tänkte vi skulle summera lite grann tillsammans med Emily som sitter och har följt, som inledde seminariet och har följt seminariet under tiden här. Vad tar du med dig från diskussionen här utan att du behöver prata för hela myndigheten? Men liksom, vad tycker du? Ja, jag kan säga att jag fick lite tekniska problem här och missade lite av slutdiskussionen, men jag är i alla fall tillbaka. Men jag fastnade faktiskt tidigt för det som Moa sa om behoven finns i artiklarna och tänker att vi kanske gör det lite för komplicerat för oss ibland. Att det är, som vi alla har varit inne på, är väldigt viktigt med det här med kunskap. Och det finns mycket kunskap och vi måste ta tillvara på den på bästa sätt. Och jag tar också med mig det här, vi har fått bevis på att det finns väldigt många framgångsrika metoder och inspirerande exempel. Men det var jag rätt säker på redan innan de här föredragen. Så vi kommer inte med allting, både till rapporten och till vårt framtida arbete med barnkonventionen även efter den här rapporten. Och sen fastnar jag. Jag ska också säga där att det är skillnad på ett mål. Det sista försvann, du får ta sista meningen en gång till. Jag säger bara att jag håller med på att det är skillnad på måste och en skyldighet. Jättebra. Och som sagt, det var också ett syfte med seminariet här att Boverket sitt arbete och kanske även andra myndigheter tar intrycket av det vi har pratat om här idag i sitt tidigare arbete. Och 2 november är rapporten klar. Finns det något mer sagt om hur ni jobbar vidare med frågan i det här läget? Ingenting bestämt, men vi hoppas ju att vi kan fortsätta med detta. Eller vi kommer fortsätta med det. Frågan är hur. Ja, det kanske inte är ett långskott att säga att den här frågan kommer att dyka upp på ert och på andras bord mycket framöver. Jättebra inspel från er allihopa. Jag ska tacka talarna jättemycket. Vi har fått massor med goda argument till varför vi ska hålla på med de här frågorna. Vi har fått bra exempel också på hur man kan jobba med frågorna. Vi har också fått veta att man behöver minsann inte sitta med armarna i kors och vänta på att det ska hända saker från myndighetssverige, utan man kan faktiskt sätta fart och jobba ändå ifrån er. Det är egentligen bara att titta till oss det, vi som har varit här och ni som har tittat också och tittar på seminariet, att sätta igång och jobba med frågan. Det finns väldigt mycket värden att vinna i detta. Stort tack till alla talare, stort tack till er som tittade på seminariet. Vill ni sprida seminariet så kommer det bland annat att finnas på stadsutvecklingsdagarna.se, men säkert också i flera kanaler framöver. Tack så mycket från oss här idag.